Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal och den här månadens Look Fantastic. Den är lite sen och det är för att jag har haft så mycket att göra med alla adventskalendrar som jag hoppas att ni har uppskattat. Innan vi börjar vill jag säga att jag har fått en rabattkod på Look Fantastic. Det är inte en kod som jag tjänar några pengar på, men om ni går via min reklamlänk när ni registrerar er och köper boxar så får jag lite pengar som tack för det. Och jag lämnar all information om rabattkoden nere i beskrivningen också nu på skärmen vad det innebär, men det är alltså rabatt av din första box. Så jag hoppas att ni är taggade på den här månaden. Det är en sjukt fin box, den är lila. It's a beautiful, I love it. Let's go! Jag tänker inte skjuta upp det här mycket. Jag har unboxat så mycket grejer på senaste. Obviously för alla adventskalendrar. Så jag har liksom inte... No time for bullshit. Det här är vad vi får först. Det här är... Oh wow! Det här är L-tidningen som man får i varje Look Fantastic. Och jävlar så snygg hon är. Kravitz. Eller vad heter hon? Jag kommer inte ihåg vad hon heter. Spelar ingen roll. Alltid kul tycker jag med L. Mycket inspiration, mycket fakta, mycket härligheter. Alltid lika roligt. Nu ni, är det dagens lilla box. Jag är excited. Jag har inte öppnat en Look Fantastic box på flera dagar känns det som. Eller flera dagar, flera veckor känns det som. Det är någonting roligt på toppen direkt. Är ni redo då? Så kör vi igång. Det första som är i boxen är Illuminating Holographic Sheet Mask with Hyaluronic Acid and Citrus Oils. Gud vad roligt. Åh, kolla. Den kommer vara hollow. Alltså själva masken. I'm excited. Sätt på, tvätta ansiktet, sätt på masken, vänta 10-20 minuter, massera in. Och känner det då. Gud vad roligt. Den här måste vi testa i en liten Instagram tutorial någon dag. Eller hur? Är ni taggade? Lämna en kommentar. Om ni inte följer mig på Instagram redan så följ mig givetvis. Men lämna en kommentar om ni vill se hur den här kändes. Men det känns väl kul. Vad är det för märke? Jag tror att det är OK utropstecken. Men det är lite oklart. Men spännande tycker jag. Lik förbaskat. Någonting som är nästa är Mini Detangler. Little Brush Big Results. The Detangler for Life on the Go. Kolla vad fin den är. Jag kan säga att jag fick en Mini Detangler i någon av boxarna. Eller i någon av adventskalendrarna hittills. Behöver inte säga vilken det är om det är spoilers. Och den var lila typ. Den här var också väldigt väldigt fin. Nu kan jag ha en sån här vid datorn. En i väskan och en överallt. Gud så roligt. Jag kanske inte ska spara alla. Jag har så mycket borstar. Men behöver den så många hårborstar. Men jätte jätte kul sak att få tycker jag. Det måste jag verkligen säga. Sheet mask och borste. Två bra produkter på väldigt väldigt kort tid. Vad har vi här då? Nästa är ifrån märket. Ja du, Look Good Feel Better, så är det en pensel. Angled Blending Brush är det här. Ska vi slita upp den? Ja det gör vi. Why not? Borstar är ju livet. Nu ska vi se. Okej, vilken jävla konstig pensel. Den är typ platt. Jag ska se om jag kan visa er. Den är typ platt och fluffig. Jag kan inte riktigt berätta vad jag tycker än. Ja, kanske. Jag får testa den lite mer. Men det är alltid kul att få penslar. Det tror jag att alla tycker i boxen. Så den där stoppar jag här. Direkt i mitt borstkit. Angled Blending Brush alltså. Luxurious Soft Bristle. Den var verkligen mjukt. Cruelty Free, Vegan och Professional Quality. Den kändes lite lätt tycker jag. Alltså själva... Själva liksom penseln, men det gör ju andra dyrare penslar också, typ som MAC och så. Har ju också väldigt, väldigt lätta penslar. Vad har vi här då? Nästa är ifrån The Balm och det är Foiled Again Foil Eyeshadow. Så den ser alltså ut så här. Och det är alltså en ögonskugga. Vi ska se hur den ser ut. Ooh, Red Handed är det här. Vi ska se om jag kan få lite fokus. Probs not, bra. Ska vi swatcha? Ooh, so creamy! Åh jävlar, vad fin. Jag tänkte först, jag var lite negativ i huvudet och sen bara kolla. Ser ni eller? Shit, vad fan ska jag torka av det här någonstans nu då? Där hade jag en liten servett. Men gud, den var helt sjukt fin. Gud, jag får inte av den.
Ja, när får gå och tvätta händerna efteråt. Oj, nu la jag borsten på marken också. Men jättefin ögonskugga. Nästa produkt är från märket Polar. Och det här är deras hand cream. Genuine Lapland cream. Det här är ju livet. Jag älskar, den var plomberad, då ska jag låta den vara det. Jag älskar ju handkrämer, det är ju livet självt. Jag lever ju för handkrämer, smörjer mig 7, 8, 10, 12, 15, 26 gånger per dag. Kan aldrig ha för mycket handkräm. Inte alls faktiskt. Sist i boxen, jag tror att det är sist, så är det EOS Evolution of Smooth, alltså Crystal Weightless Hydration Lip Balm. Wax Free och 5 Nourishing Oils i en av mina favoritdofter, Vanilla. Jag vet inte vad det är för skillnad på de här och de vanliga, alltså de vanliga EOS-arna. Men jag gillar ju verkligen EOS. Alltså fan, vi bryter in i den här, men jag spelar det från YOLO. Nu har jag två skräpgrejer och inget EOS. Hä? Vi testar det sen. Jag slängde bort det långt bort. Kul att få ett EOS, tycker jag. Jag orkar inte re och försöka hämta det. Jag får göra det efter att jag spelat in klart. Sjukt rolig box. Jag gillade alla grejerna. Verkligen. Ögonskuggan var ju helt sjukt fin. Handkräm, alltid bra. Illuminating. Cute mask. I like it. I like it a lot. Jag vill ha den här på mitt ansikte nu faktiskt. Nej men så det här tyckte jag var en jättehärlig box. Kul att Look Fantastic har hållit i den här positiva viben som jag har tyckt hela tiden. Och att jag med gott samvete kan fortsätta rekommendera Look Fantastic till er. Så glöm inte bort att kika på kalenderöppningen där jag öppnar Look Fantastics adventskalender. Jag plingar den här uppe någonstans. Glöm inte bort att lämna en liten kommentar, prenumerera. Och sen syns vi igen i min nästa video. Ha en helt fantastisk dag, så syns vi igen sen. Hejdå!